Tjena, välkomna tillbaka. Nu ska vi göra en grej, va? Det är så här. Jag börjar den här videon med, ni ser den här snubben här uppe. Han är inte direkt den smartaste överhuvudtaget. För att han gjorde nämligen så att han sket i att sätta på mikrofonen. Eller den här var på, men inte den som sitter på kameran. Ja, där ni sitter helt enkelt. Så att den videon blev väl så där, kan man säga. Eller videon går fortfarande att använda en hel del av den. Men ljudet från, som sagt, funkar inte så jävla bra. Så är det. Men i vart fall, vi ska idag göra så här. Vi ska pimpa bakkrokarna på våra hårdbeten. Lite fjäder, lite flash. För det är ju nämligen så här att, som ni ser, de flesta av er tycker om att pimpa era beten med en sån här fluorescerande orange krok eller UV-krok eller vad man nu vill säga. Kärt barn har många olika namn. Men en fluorescerande krok i alla fall. Någonstans på betet. Jag tänker att vi ska göra ungefär likadant idag på kroken. Och vi ska göra avslutet kommer bli orange. Och det gör jag med, jag kommer visa er tre olika sätt som vi avslutar flugan med. Men vi har i alla fall fluorescerande orange UV-lim. Vi har fluorescerande orange marker. Och jag har fluorescerande orange tråd. Nu undrar ni så här, varför har du så många olika konstiga grejer när du håller på? Ja, det kan man ju helt enkelt fråga sig. För grundtråden kommer vi binda med, den är vit. Det här är alltså en Unithread 6.0. En av mina absoluta favorittrådar. Det bra med den här tråden är att den är ganska billig. Den är inte riktigt lika stark som den tråden vi hade i videon, om du inte har sett den, med spinnflugan, så finns den här. Den är inte riktigt lika stark som den tråden som är en GSP-tråd, utan det här är mer en all-around-tråd skulle jag säga, för en del grejer. Det som är så fint med den är att den är förvaxad, så har du bara ett krokskaff utan någonting på så brukar den här tråden fästa lite bättre och den håller även fast materialet lite bättre. Det glider inte iväg. Så behöver du inte göra jättekralliga grejer. För om man säger att du gör flugbindning för till exempel gädda, mycket tänder och du ska binda ner hjorthår och sådana prylar. Men då funkar den här tråden alldeles ypperligt för det. Till detta så ska vi ha någonting som heter Crystal Flash. Säljs i sådana här små buntar. Vi ska använda en som, jag tror att den heter Mother of Pearl, precis som allting annat i betesbygge. Den här är lite ball, den här är faktiskt UV-färgad, så att den blir lite liksom lila-blå när ljuset faller på. Och här är en grön. Det är bara några av alla de färger som finns. Det finns en uppsjö olika om ni vill pimpa med till exempel orange eller rosa eller jara-jara, om ni förstår, brunt eller whatever. Så att säga. Men det ska vi ha. Vad vi också ska ha är fjädrar till kroken givetvis, till den här träkroken. Och det jag kommer använda mig av idag är någonting som heter Cock Hackles Grizzly. De här är Fluorescent Fire Orange. Så att de lyser väldigt, väldigt, väldigt mycket orange. Den här rackarns fjädern ska vi ha. Vi ska även pimpa upp det. Det ni kommer se ett gäng olika. Ni ser att de här har bara med orangea fjädrar. Men vi ska pimpa upp det lite. Och sätta två stycken vita fjädrar längst ner här ute istället. Och så kör vi med orange till. Jag tror att det kan bli rätt fräsigt. Jag ville göra det, men då när jag spelade in den andra videon som där ljudet inte funkar så bra körde vi orange helt enkelt. Och de fjädrarna det finns, jag ska visa lite olika balla, eller balla, det är lite så roligt med det, men olika typer av fjädrar som man kan köpa. De här är som sagt ihopsydda i botten. De har liksom lagt en massa tuppfjädrar och så bara kört som sitter ihop så. Det finns i fluorescerande orange och massa olika färger. Det finns även ett annat pack som heter Whiting's Bugger Pack. Whiting är en uppfödare av fåglar som har väldigt, väldigt, väldigt fina fjädrar. Ni ser att de här säljs i liksom ett sånt pack med lite längre. Vill man göra lite flat wings eller liksom lite, ha lite längre fjädrar helt enkelt, så är det här jättebra. Kommer även med lite mindre patch. Så detta är liksom ett stort skinn som man har skurit ner. Jag tror att det är en sadelhackel och en nacke som ligger i. De är lite olika nämligen. Så de funkar jättebra. Det finns också en massa olika färger. Det finns något som heter slappen.
som är liknande. Jag kan visa hur de här ser ut. De är lite buskigare fjädrar som ni ser. Men också jättebra prisvärda och också ihopsydda liksom längst ner. Så de här skulle jag definitivt rekommendera om ni vill göra lite. Men som sagt, lite större fjäderfibrer än vad de andra är. Men rätt prisvärda. De här är ju liksom också ett pack då. Det är samma som de andra. De här liksom ligger runt 39 spänn, så det är inte en förmögenhet. Det är samma med dessa. Whitings är lite dyrare. Sen har vi också såna här sadlar som man kan köpa. Man köper typ ett helt skinn. Och så finns det en massa fjädrar ni ser här. Allt ifrån mindre till större. Så det finns liksom allt mellan himmel och jord att tillgå när ni ska hålla på med de här grejerna. Men jag tänker att vi gör så vi bankar ner här, smäller på lite flash, smäller på lite fjäder. Och så tar vi det därifrån helt enkelt. Så vad jag tänker att vi gör nu är att vi drar på lite lim på kroken som alltid. Vi kör fast våran tråd. Drar den bakåt till där vi vill vara. Skulle tro ungefär här någonstans. Blir ganska bra. Ser ni att jag inte har spänt fast den ordentligt? Jag har slarvat lite. Så. Nu ska vi ta vårt crystal flash. Vi ska ta ut inte alls mycket egentligen. Bara lite grann. Vi tar ut en sån. Det är väl en typ 7-8 strån någonstans där skulle jag tro. Jag klipper dem någorlunda nära. Sen så gör jag så enkelt att jag bara drar lite i dem så här. Kan vi göra så här. Jag vill inte ha dem för långa nu som jag fick förut. Så jag tänker göra så att jag klipper in dem. Eller binder in dem ungefär så långa som jag vill ha dem. Där någonstans blir väl ganska bra. Håller vi dem bara så runt tråden. Eller krokskaftet. Så binder vi ner dem så här lite bara. Kan vi lyfta upp det där. Det här skulle ni kunna spara det överflödiga här nu. För det blir ju liksom en. Några lite längre. Så det blir perfekt till en krok till. Lägger vi åt sidan. Så. Kör vi ner där. Ska vi ta de här två vita fjädrarna. Som vi ser här. Nu kommer jag bara vilja ha yttersta spetsen. Men ni ser att de är kurvade så här. Det gör man så helt enkelt att man lägger dem mot varandra. För då kommer, när de sitter ihop sen, så kommer topparna liksom spreta ut ifrån varandra. Men jag vill ha ungefär så mycket bara. Så att jag kommer ta allt det här materialet, som ni ser här. Dra det lite bortåt. Så. Tar vi de här, för de blir lite lättare att jobba med nu då. Så. Där någonstans. Håller vi bara binda ner dem. Det är inte så himla noga för vi kommer dra en fjäder ovanför dem sen. Binder ner så. Klipper jag hackelstammen där bara. Sån. Då tar vi vårt orange hackel. Går vi ner lite med tråden. Ner hit. Jag vill ta toppen så här ser ni. Sen att fjädern bågnar så. Jag vill lägga den bågen alltså så att den böjen uppåt. Så tar vi toppen och binder in. Lite så. Dubbla. Rycker av den. Sen ska vi ta ett nytt verktyg för det. Vilket är den här. Det är en hackeltång. Ni ser att den böjer upp så blir den lite som en pincett. Kan man sätta den på stammen så. Så jag är enkelt så att jag tar och vrider tråd, eller vad heter det, fibrerna lite bakåt så här. Så mellan varje varv. Så försöker jag lägga dem lite bakåt. Jag var inte orolig om ni inte ser så mycket bakåt just nu, för vi kan rätta till det alldeles strax. Jag bara drar dem lite tillbaka så här.
Det som är så fint med en hackeltång är att det blir lättare att hålla liksom fjädern. Hålla ner den så här. Min hackeltång är från COF Designs och är absolut den bästa hackeltången jag någonsin har testat. Den är inte gratis, men den gör definitivt jobbet. Tar vi och backa bak de fibrerna som sticker fram. När de ner dem så här. Så vill vi göra ett litet huvud på allting. Så någonting. Kan vi ta lite zappagap på tråden. Så. Där så gör vi ett halvslag som vi gjorde förra gången. Så. Nu vill jag avsluta här med en orange tråd. Så då tar jag helt enkelt en orange liten tråd. Den är också fluorescerande. Så gör jag så att jag liksom bygger ett litet huvud med orange tråd. Det här är absolut inte nödvändigt alls. Och som ni ser så visar jag er lite andra alternativ på hur man kan göra. Rycker bort den. Tar vi återigen lite zappagap på tråden. Snurrar in den lilla zappagapen som är kvar. Så gör ett halvslag till. Över. Fäster in. Låter den vara kvar. Pang. Sån. Så är den lilla kroken klar. Då kommer den se ut så här. Helt enkelt. En liten, liten pimpad krok. Och nu tänker ni så här. Men den där är ju ingen fart i. Det är ju liksom. Om man jämför mot den här kroken. Så ser ni att den bara skriker fluorescerande. Eller hur? Ja, men det gör den här med. Ser ni? Exakt samma sak. Fluorescerande och fin. Bara att den inte sticker ut. Och som sagt, jag tror att de här fjäderstrålarna kommer bli fantastiska. Pulsera lite i vattnet. Helt klart. Så enkelt är det att pimpa en bakkrok med lite fjäder. Istället för att köpa såna här skitschyssta, men det är jättefina krokar liksom, men det går att liksom pimpa till det lite, få det lite mer levande, spice upp liksom era beten lite på ett enkelt sätt. Det behöver inte vara så svårt, för jag menar, skaffa lite material och så gör ni. Ni har ju grejerna, ni har ett städ, ni har lite roliga grejer. Så kör på, visa lite såna här balla grejer också. Så kommentera jättegärna om det är någonting ni vill se framöver på kanalen. Någonting som är roligt, någonting som ni tycker att du ska göra. Gillar du det du ser så får du jättegärna tumma upp klippet. Du får gärna prenumerera och kommentera där nere. Det hjälper YouTube-algoritmen som det så fint heter. Ni hör alla prata om detta. Nu är det så att jag har tittat lite analytics som alla gör. Och där visar det sig att det är rätt många som inte prenumererar. Det gör ni som ni vill helt enkelt. Men jag har blivit superglad om ni vill det. För det kommer ju liksom göra mig lite mer motiverad att göra fler videos. Så jag säger som så här. Ut och fiska med er. Ta hand om er. Och skitfiske. Så syns vi i nästa video. Peace out.